JAS Gripen-plan som har kraschat i Thailand under en uppvisning och piloten omkom i olyckan. Det var under lördagsmorgonen och på barnens dag i södra Thailand som planet kraschade i en del som heter Hat Yai. Och det här skriver då Bangkok Post. Ännu en brandbil ska ha varit inblandad i en olycka på väg till platsen och orsaken till kraschen av JAS Gripen-planet är ännu okänd.